tycker jag en glasbit i maten. Nej, glasbit. Hur fan kan det komma sig? Den där har ju stått i ugnen. Var den i gröten kanske? Nej. En grön. Ja, jag försöker inte att döda någon. Hur i helgåtes kunde denna glasbit komma i omeletten? Jag vet det inte. Och jag har inte planterat någon glasbit och ta livet av någon. Konstigt. Det är någon spöke här så. Jag tror Ylva ville döda oss. Nej. Vet du, det kan ha kommit av misstag. Vi har ju en bytta under precis ugnen som vi slänger in glasbitar. Hon ville ju inte ta död på oss. Då hade hon gjort det för länge sedan. Och då hade hon inte gjort det med glas. Hon hade kanske lagt råttgift eller någonting. Eller flugsvamp.